Du kanske tror att Ikano Bank är som din vanliga, välpolerade bank. Men Ikano är en bank som tror på enkelhet, sunt förnuft och att säga som det är. Därför kommer vi aldrig lura på dig någon säljare och förklä dig som din personliga bankman. Vi har inga dolda avgifter. Bara raka besked. En schysst behandling. Enkla, bra tjänster som alltid ligger bra till i pris. Och vi vill att du ska veta precis vad du får. Även om det inte alltid är till vår fördel.